Du, Mara. Tuffa försök från Exiles under gårdagen, bland annat där vi fick se under starten av den här sändningen, bland annat då 13 Alexander Tukashvili, riktig kraftspelare i Stockholm Exiles. Derbyshire som kliver ut med den där bollen, inkast då för Spartacus inledningen av den här cup-semifinalen. Derbyshire som når det där för Exile som tuffar på snabbt direkt. Dennis Melander som troligen vad det såg ut som skulle gå hela vägen. Blev inte så bra försvar från Spartacus. Derbyshire ut mot Matt Mitchell. Sean Burke som går hela vägen för 5 poäng. Mitt mellan stolparna. Sitt andra försök i den här turneringen för Sean Burke. Nummer 1, bra färg. 5-0. Med målspark. Det är klockren träff, men det behövs inte så mycket mer. Den sitter mitt mellan stolparna, 7-0. Mitchell, Govlund, Kitchen, Dennis Melander. Och nu går det undan. Men ändå fortsatt ny bra tackling där från Jesper Gustafsson. Och också han som tacklar i tidigare läget. Mitchell tappas framåt från Rins Derbyshire. Så vi har klunga då för Spartacus. Kornström insättning för Spartacus. Så är det istället Exa som får ut den där Gavland. Kitchen. Ett tapp framåt. Ja, inte varje dag som man ser. Det är en free kick där i varje fall. Från är väl tillbaks till klungans ursprungliga position. Någonting som hände där. Vart det lite snurr på den. Jesper Gustafsson sparkar igång. Davidsson ut med den till Ortolano Morales. Så är det Kornström. Aron i förnamn. Ortolano Morales. Den där passningen tätt försvar från Excel så... Här får Spartacus jobba för att komma ens en liten meter. Ortolano Morales som driver igenom lite grann. Men tappas framåt där. Nu klunga. Denna gång insättning då från Stockholm Exiles. Matt Mitchell med insättning.
Govlund. Sätter fart. Kitchen kommer in sida. Ut med den till Mitchell. Gäller här för... Det såg ut som framåtpassning. Jag visst också blåst för det. Så ny klunga då alltså. Ja, det är många tappade bollar här. Misstänker att på grund av att i och med att vi befinner oss i den situation som vi är i den här coronapandemin, att bollarna ytdesinficeras ju också. Misstänker att de kan bli någorlunda hala. Så är det tufft försvarsspel från Exiles. Är det så att Spartacus ändå vinner tillbaks den här? Ja, det är det. Eller snarare behåller den inom sitt lag. Det är lite instruktioner från Rami Aro. Och tufft spel hela vägen in till försökslinjen. Det är nummer 6. Vajuta Patau. Upp till 12-0. Efter den där sparken från Govlund. Matt Mitchell. Ett hungrigt Excel som vi ser här. Som har Maul. Och det är Excel som tar in den där klungan då till Spartacus. Gör de bra genom att hålla Excel-spelaren Matt Mitchell uppe. Nej, det räcker ju med ett knä i backen för att man ska räkna som tacklad. Då behöver ju Spartacus släppa med en gång. Men här istället så håller man uppe och får en klunga till sig själv. Som jagar där. Och en Gavlund som bara tar ut den där. Och då har vi halvtidsvila. Jesper Gustafsson som kommer sparka igång här för Spartacus. Det är riktigt clean träff på den där, så Spartacus hinner inte riktigt upp för att kampas där. Melander med en grubble kick. Tar väl den där själv också. Jagas av Jesper Gustafsson. Och lyckas ändå fånga den där. Bra tackling från just Gustafsson. Men det räcker inte. Istället nytt försök för Exiles. Och det är Dennis Melander som gör det. Upp till 19-0. Snygg spark från Ian Govlund. Exiles fortsätter och måla på här. 21-0 nu. 6 minuter kvar av den andra halvleken.
Har haft poängrika matcher på dem under gårdagen också. Den här 29-0 mot Hammarby. 38-14 vinst mot Lugi. Och 20-0 mot Trojan. Plus 87 i målskillnad för Stockholm Exiles under gårdagen. Plus 108 nu med den här inräknad då. Burke. Kitchen. En liten dans och där gick inte Spartacus nummer 7 Axel Kvarnström med på. Utan tuff tackling och istället då får Spartacus med sig en straff här. Här är det bedömt att det dyks in i den där racken. Davidsson. Där var väl Ashley Bolton. Presenteras så den ligger helt öppet. Det är Derbyshe som kan ta den där istället för Excel då. Där är lite det blir en straff utav det där. Kolla just efter vad Rami och Julian signalerar mellan varann. Det blir en straff utav det. Som sparkas ut för ett inkast. Sen blir det bättre utdelning på det för Spartacus kontra första halvleken. Det har varit svårt för många lag i den här turneringen, just inkasten. Få dem att sitta. Jag gör det inte riktigt här heller. Istället är det då Stockholm Exiles. Lyckas de hålla upp här också. Theodor som lyckas ta sig ner till backen. Theodor Karlsson. Ut här mot Carl Jones. Nytt försök för Exiles. 26-0. Rickard Sonja är det som gör det här försöket. Får vi se en sån här bra målspark från Ayen en gång till. Han går in emellan. Och 28-0. Två minuter kvar då av semifinal 1 i cupslutspelet. När ska man ha Enköpings rugbyklubb mot Norrköpings rugbyklubb Trojan. Och här är alltså den första i cupslutspelet där vinnaren här kommer gå till final. Den som förlorar den här matchen kommer spela om bronset. I det här SM-slutspelet av sjumanna rugby i Norrköping. Spartacus som väljer att sparka här. Får en fördel för framåt så tar tillbaka den till klunga där. Och pressas hårt i sitt anfallsspel Spartacus. Exakt som inte direkt ger några som helst möjligheter att kunna ta sig framåt. Go, go, go!
Spartacus kan ta sig från eget 22. Mot Morales. Helgestig som ändå tar sig på meter starkt då. Två man på sig från Stockholm Exiles. Ny straff för Spartacus för hög tackling. Och inte mycket kvar av den här matchen. Se om Spartacus ändå vill jaga ett försök. Har ju 28-0 till Exiles som kommer ta den här matchen. Någon annan blir något mer försök från något av lagen. Men tappas framåt där. Och då har vi väl sista spel från Rami Aro. Carl Jones. Georgi som tar sig igenom. Och nytt försök. Och vi kommer ha Ryan Gavlen som kommer ta den här målsparken. Frågan är om det blir 33-0 eller 35-0. Jag ska ta och be mig göra mig redo för intervjumikrofon. Så härifrån så tar vi en liten paus för nu i varje fall. Thank you.